Gabriella och Leonardo Incucci är årets företagare i Täby med Miljöbelysning Sweden AB. Leonardo berättar mer. Vi har som affärsidé att konvertera om befintlig äldre belysning, armaturer till modern LED-teknik. Normalt så sitter ju LED-dioderna, om du köper en ny armatur, på armaturerna. Och när den går sönder så måste du slänga hela armaturen, medan vi har ju utbytbara ljuskällor. Jag tror det är väldigt värdefullt att man uppmärksammar företag som har gjort någonting väldigt bra. Dels att man får ett kvitto på att man har gjort ett väldigt bra arbete, men också att kommunen och naturligtvis företagarna i Täby uppmärksammar det här. Jag tror att det är en inspiration som skapar en merkänsla. Att driva företag i Täby, det tycker vi är fantastiskt. Allt ifrån att det är bra kommunikationer, bra miljö, det är lätt att ta sig både för kunder och för personal. Och vi ska ju komma ihåg att vi har ungefär 10 000 företag i Täby och skulle kunna säga att det sitter i vårt DNA. Så det här är en form av en kvittens på 10 års arbete. Fantastiskt bra.